Mitt namn är Oskar Kristensson. Jag är kursansvarig på kursen Ekonomens roll och arbetsuppgifter, praktiska erfarenheter, som också brukar kallas för VFU. VFU står för verksamhetsförlagd utbildning och innebär att du som student får möjlighet att prova dina färdigheter och kunskaper som du har skaffat dig på din utbildning fram till nu, fast i relation till en praktisk verksamhet. Det innebär att du en gång i veckan under kursens gång kommer att befinna dig på en så kallad VFU-plats. Och det sker sammanlagt 7 gånger under kursen. Arbetet sker alltså delvis på skolan i termer av föreläsningar och seminarier. Men också då ute på den här VFU-platsen där du och din samarbetspartner samlar in information som ligger till grund för de rapporter som är delproven på den här kursen. VFU kan alltså ses som delvis förberedande för den kandidatuppsats som ni kommer skriva några terminer senare. För att ni kommer att analysera och samla in information på ett systematiskt sätt och lära er att presentera den här både i skrift och muntligt. VFU är alltså inte detsamma som en traditionell praktik. Redan innan kursen börjar så har du som student ansvar för 2 saker. Ett är att skaffa ett VFU-par, alltså en annan student som du kommer att genomföra kursen tillsammans med. Ni ska också som par ha skaffat en VFU-samarbetspartner, alltså en VFU-plats. Och det innebär en organisation, ett företag eller en myndighet som dels är villiga att ta emot er som studenter men som också fyller de kraven som vi som skola ställer på våra VFU-samarbetspartners. Mer detaljer om det här hittar ni på hkr.se och har ni mer specifika frågor så kan ni ställa dem på vfuekonomi@hkr.se.